Jag kan säga att mycket av musiken som vi gjorde bygger på känslor. Ted ville beröra och jag måste liksom hänga med att få orden också beröra. Du var fräck ni som jag, fast ner upp näst och glad, för du skrattar nästan jämt. Allvar för mig var så enkelt för dig. Att skriva texter innebär ju att man är väldigt personlig på många plan. Liksom. Därför att det är i alla fall mycket lättare att utgå från sig själv. Så det är känslorna som styr vilka ord jag väljer. Och i här fallet så har jag hela tiden Teds ansikte framför mig. Egentligen är det sista raden där som jag brukar fastna vid då, för att jag byter liksom helt nära dig till helt nära mig. Dina ögons stjärnblå glans blinkar alltid någonstans helt nära mig.